Det finns många saker som är viktiga om man ska bli frisk från en ätstörning. En av dem är att upptäcka de här problemen tidigt. Om man kan göra det, då finns det ännu bättre prognos. En annan sak som jag tänker är väldigt viktigt är att jag, olika personer som möter personer som har de här problemen, just vågar prata med dem. Att det är också väldigt, väldigt viktigt för tillfrisknaden. Någon som inte vill bli hjälpt själv just nu, då är det förstås en utmaning. Men jag tror att några saker som jag tänker på där är just betydelsen av ja, relationen, att ha en tillitsfull relation för att kunna finnas där och ja, kunna ja, ställa frågor till en person som kanske hjälper dem så småningom att inse att de behöver hjälp. Men sen också betydelsen av familjen eller anhöriga, att ja, för de är också en del av just ja, hela ja, situationen, och att kunna hjälpa dem, att kunna hjälpa den här personen blir också väldigt viktigt. Om man tar just frågan om just ätstörningens historia, en liten intressant anekdot är att jag varje gång att du öppnar en burk Ramlösa tittar du faktiskt på en liten bit ätstörningshistoria, för att den person som ni ser på flaskan, Johan Jakob Debelius, är förmodligen ansvarig för världens första avhandling om en ätstörning som heter att klara sig utan mat och dryck. Och att det var så just i början på 1700-talet att Dobelius skickade några av hans studenter för att studera en flicka som var känd i Lundtrakten för att hon klarade sig utan just mat och dryck. Och det här resulterade i den här avhandlingen. Men något som var lite intressant i den här historien var att en av personerna som skickades dit för att övervaka den här personen som heter Ester Jönsdotter, tror jag att hon hette, var att den här personen förälskade sig i den här flickan och ja, då blev hon frisk.